Ja, då ska vi vänta på matchen Aranäs-Hallby, den här viktiga matchen i Allsvenskan. Just nu ser vi Tony Larsson som pratar med sponsorer inför matchen. Och han berättar här att det är mycket folk, det ringlar en lång kö utanför Aranäshallen denna söndag den 28 februari. Jag ser ju kön som väntar på att få se den här viktiga matchen. Det kom närmare 1250 till den här matchen i Aranäshallen, så nog behövde en ny hall alltid. Och det här är en timme innan avspel. Ja, då ska vi strax där vi är i Aranäshallen, och här pratar han med Jimmy Bilkrans från Trädspecialisterna, de som skottade snön ifrån taket från Aranäshallen så det skulle bli match. Jag har fått fel kanal. Allt är utan publiken sitter här. Det var det 40 cm blötsnö. Och när man tar ner det från taket, det måste man ta bort det från nästa tak. Så att det var flera lastbilar som har fått halvskjuta upp. Det finns alltså 1000 Tack för ett bra initiativ till Tony Larsson och då trädspecialisterna som hade 16 man på taket. Många som gör ett oerhört stort och gott arbete med hjälte för veckan. Jimmy Wittrans, trädspecialisterna, liten gåva, keps och replika. Du är stor i våra hjärtan. Tack så hemskt mycket, Jimmy. Publiken står upp och ger han stående ovationer. Här kommer Hallby från Jönköping. Och så väntar vi på Aranäs hemmalaget som ska komma ut till hallen under publikens jubel. HK Aranäs. Speaker är Niklas Brink. Lagkaptenen Niklas Johansson där först. Daniel Svensson. Mikael Bjäring. Robin Forsell. Ja, som gör Alexander Hallberg. Tobias Östanbäck. Fredrik Tern. Jonas Pettersson. Tobias Rivesjö. Kristoffer Degelund. Alexander Borgstedt, skyttekungen i Allsvenskan. Josef Davis. Tobias Nilo, den mest rutinerade spelaren i Aranäs med sina 27 år. Då var det dags. Den viktigaste matchen i klubbens historia. Detta år 2010. Seger här och laget är i elitserien. Matchen igång. Östanbäck. Pettersson Jonas, Fredrik Tern. Tern, Borgstedt, Tern, Borgstedt, Östanbäck. Hoppar in, vi är mål. 1-0 till Aranäs i matchöppningen. Yeah.
Halvidå i anfall. En räddning utav målvakten Tony Heringsson. Nytt anfall av Varanäs. Tern får en rejäl knuff där och utvisning utav Albis nummer 20. Viktor Stillhammar åker ut 2 minuter där. 3-10. Jonas Pettersson. 10 igen. Straff för Halby. Och kvitterat 1-1. Målskytten kommer spiken att berätta. Kristoffer Lidfalk. Ställningen är 1-1 alltså i början av matchen. Fredrik Tern gör mål. Ledning 2-1. Halby då i anfall här. Nu höjer domaren armen för passiv spel. Och räddningen till Tony Heringsson och Varanäs i anfall. Ny utvisning av Halby. 3-10. Han är väldigt stark i de där kamperna och får mycket stryk på matcherna. Paul Wetterbrandt var det som åkte ut 2 minuter för Halby. Tobias Nido, ajajaj, målvakten är där. Arnäs igen då. Vi hoppar fram lite i handlingen. Jonas Pettersson. Ni ser hur elegant han fintar bort och gör mål. Då är vi inne i 10:e minuten. Jonas Pettersson igen, stark i sin forcering där och gör mål. Halbys målvakt utan chans. Hoppar vi fram en bit till här. Det är Aranäs vi följer mest naturligtvis. Tobias Rivesjö laddar stora kanonen. 12-8 till Aranäs. 10 minuter kvar i första halvlek. Tern. Rivesjö. Tern. Borgstedt, Tern, Rivesjö, Tern, Rivesjö, Borgstedt. Var mål igen, ja. Som ni ser så hjälper inte att Halbys försvar går hårt åt Aranäs-spelarna. Då fortsätter vi på andra delen.